42.19 är frågan. Markera i ett koordinatsystem det området som beskrivs av systemet. Så har vi x är mindre eller lika med 4. Så har vi den här linjen. Och har vi y är lika med 0. Så pratar vi om den här linjen. Större eller lika med 0. Det betyder den som är vita i er bok, det skriver jag med kul. Vi pratar om den här linjen. Alla punkter där. Den som vi inte pratar om, den och den. Så den gula är den som är lösningen till frågan. B. X är mindre eller lika med 3. Så har jag den här punkten. Så. Och sen 2x mindre 2x plus 1. Så skulle jag kunna ha x och y där. Okej, när x är 0 så har jag 1. När x är 1 så har jag 3. När x är 2 så har jag 5. Okej, jag sätter in x bara där. Så 0, 1. Där. Och jag tar en annan penna. 0, 1. Så. Och sen 1 och 3. Och sen 2 och 5. Där. Som ni ser nu kanske. Så. Pratar vi om här nu. Och det ska vara heldragen. Hyfsat bra. Då pratar vi om under. Alltså under. Så gör jag det med gul. Det här som vi lösningen. Så. Alltså mindre. Pratar vi om. Det betyder att den som vi pratar inte om. Alltså den som inte lösningen. Här. Och här. Så det gula som är lösningen. I den frågan.